grattis Nordregio till 25-årsjubileet. Det är ju otroligt viktigt med forskning och fokus på nordiska frågor. Och att jag som nordminister verkligen vet det under de här tiderna när det också varit en turbulent och svår tid för Norden. Att vi måste få ihop synsättet på Norden, vad vi kan göra bättre tillsammans och hitta lösningar tillsammans. Därför är jag övertygad om att era närmaste 25 år också kommer att bli ett väldigt viktigt bidrag till den nordiska gemenskapen. Så grattis återigen!